Hej och välkomna till den här presentationen av vår färska konjunkturprognos. Johan, ekonomin balanserar på slak lina. Ja, det är tyvärr sämre tillväxtutsikter. Men samtidigt är inflationen envisst hög. så Centralbanker kommer likväl att behöva höja räntorna framöver. Så Knepigt läge. Vi börjar med inflationen. Vi har den högsta inflationen på över 30 år. Ja, precis. Här ser vi då till och med inflationen exklusive energipriserna som vi har pratat så mycket om. Så Trots att vi räknar bort det, då har vi en otroligt hög inflation. Då. Och snabbt har det gått upp. Snabbt har Det gått upp. Och det här är ju både att kostnader stiger på bred front nu efter krigets utbrott då, med ytterligare högre insatsvarukostnader som spiller över i priser. Men det började ju redan tidigare under pandemin med hög efterfrågan på varor och med problem med frakter, som ni hörde talas om. Och annat. Och det här det äter sig in nu. Ja, så det här är något som börjar kännas för hushåll och företag. Och, eh, inte minst så märkt också på räntemarknaderna, som vi sitter nära och där har varit ganska stökigt. Och vi har sett stigande räntor. Men i ett längre perspektiv ser inte det där så märkvärdigt ut. Nej, precis. Det är klart att ekonomin har under den här tiden anpassat sig. Så Det som händer nu, då, om vi tar och tittar med förstoringsglaset här. Det är ändå ganska dramatiskt med en rask uppgång. Det började ju först i USA där det stod klart tidigt att inflationen började komma för att stanna och centralbanken behövde agera för att stävja det. Men nu så har det ju eh, spelplanen ändrats även i, i Sverige och Europa. Här med. Mm. Och den här ränteuppgången skapar ju också en oro för hur mycket ekonomin kommer tåla om man tål såna här snabba uppgångar. Så Det har också varit skakigt på börsen. Får man säga. Ja, verkligen. Så att, eh, trots att vi har ett starkt nuläge, för så är det ju faktiskt. vi kommer från ett väldigt starkt läge på väg ut ur pandemin, med starka finanser och hushåll och företag som har ett högt sparande, så ser vi ändå framför oss en inbromsning. Då. Ja, och det är ju precis som du säger. här att näringslivet När man frågar dem i enkätstudier så är de nöjda. och De säger att de anställer ny personal. och Det ser vi också i svenska arbetslöshetssiffror som går fort neråt. Men det har ju börjat dyka upp vissa orostecken på horisonten. Företag som säger att de kanske ska skruva ner produktionen i framtiden och hushåll som oroar sig för både landets ekonomi åtminstone nu sedan krigsutbrottet, men man har länge börjat oroa sig här då för sin egen ekonomi. Och det kom ju med den högre inflationen och de här skyhöga elräkningarna i vintras. Ja, så mycket som gröper ur hushållens köpkraft just nu. Ja. Och det är en historiskt stor skillnad här. så Hur tänker vi? Ja, vi landar ju här i att eh, vi tror att det blir en helt okej okay tillväxt framöver. Men det finns ju en risk att det kan gå mycket svagare mm. om hushållen får rätt om hur, hur svårt läge det här är. Så det, det här bidrar till den här osäkra bilden som vi målar upp inledningsvis. Vi balanserar på en slaklina. Ja. Så Det ganska okej okay i år, men vi kommer att se framför oss en, en avmattning i, i näringslivet. Och det ska vi titta lite närmare på alls strax. Men vi går tillbaka till att prata centralbanker. För det är så klart räntehöjningarna som vi fokuserar på här just då. Ja. Med den höga inflationen som inte längre då kan betraktas som det bara är något speciellt pandemifenomen utan som också bygger på den starka ekonomin då måste ju centralbankerna agera framtungt, som vi brukar säga. Alltså man måste höja så mycket man kan på kort sikt här för att börja kyla ner ekonomin. Och så mycket man kan, Vad betyder det? Johan? Jo, det betyder att man på ett snabbt och raskt sätt ska komma tillbaka till en nivå där räntan inte längre eldar på ekonomin. Mm. Så Det betyder ju naturligtvis inte att man kan höja med 10 procentenheter på en dag. Utan... Mm. Och vår prognos så räknar vi med att den europeiska centralbanken kommer att höja en bit upp. här så Man kommer över nollan. Man ligger på minus fortfarande. Upp till 0,75. För... Federal Reserve, den amerikanska, de går ju mest hårt fram. här. då och kommer ju också från högre räntenivåer historiskt. De kommer upp till närmare 3 innan de sen går tillbaka till nåt som för dem är lite mer normalt. För Riksbanken så tror vi att vi kommer upp till 1,75 om ungefär ett år. Vad skulle det betyda för bostadsräntorna då, när Riksbanken höjer sig? Ja, jag skulle säga att De kanske stiger ungefär lika mycket som Riksbanken höjer från 0 till 1,75. Och så följer andra räntor med. I i ungefär samma storleksordning. Det handlar om en nästan 2 procentenheter högre bostadsräntor. Jo, vi skulle göra reklam också. Vi har en väldigt intressant temartikel som handlar om ESG och hur det påverkar penningpolitiken. Som jag kan rekommendera att läsa. Som vi, inte hinner prata om nu. Men vi får ofta frågan Kan verkligen högre räntor stoppa den här höga inflationen som beror på utbudsproblem och globala faktorer. och så där? Ja, det, det där får du gärna förklara för mig. Vi, en sak som vi kan säga är att vi har ju märkt att nu är det många centralbanker som ger sig på problemet. så Tillsammans kanske man kan kan få stopp på den här globala inflationen. Men hur funkar det? då? Ja, det funkar det? Och vad vi ser, Inflationen stiger. Riksbanken i det här fallet har ett inflationsmål. höjer räntan. Både för att påverka förväntningarna, hur vi tänker hur mycket inflationen ska stiga på sikt. Det vill säga, Vi ska sikta på Riksbankens inflationsmål som aktörer. Men i det här fallet när inflationen är så hög så behöver man också kyla av ekonomin. Man behöver dämpa den ekonomiska aktiviteten så att man inte höjer priser lika mycket och inte kräver lika mycket i lön helt enkelt, framöver. Det här då skulle ju leda till att inflationen sjunker tillbaka en del. och Då kan Riksbanken sluta höja räntan om allting går här, eh, mjukt och fint. Så finns det så klart risker. och Inte minst så kan det vara vissa hushåll som drabbas väldigt hårt i ett sånt här läge. Och det får man väl se också att i många centralbanker runt om som, eller och regeringar framförallt, som, som diskuterar behöver man ha speciella åtgärder. Då. Vi har ju sett stöd då för el, de höga elpriserna till exempel. Men det man kanske kan tänka sig framåt är mer stöd till just särskilt utsatta hushåll och, och strukturella åtgärder. Men det finns ju också en annan variant som vi har diskuterat lite grann. Apropå ja, en risk här är ju att regeringen ser behov av att stötta de utsatta hushållen till exempel, men också börja stötta ekonomin om den börjar tippa ut för. Samtidigt som centralbanken eh, kämpar med att få ner inflationen. Och Då har vi ju en del av den ekonomiska politiken som eldar på medan den andra försöker kyla ner och man kommer på kollisionskurs. Och då skulle vi kunna hamna i ett allt värre läge. Där Man måste fortsätta centralbankerna... höja räntorna för att det är stimulans. Och regeringen måste stimulera ännu mer. Eller regeringar, ska vi säga. Det här är inte vårt huvudscenario. Ska vi säga. Men det är ändå en diskussion som är högst aktuell ändå i det här läget. Ja. Vi har även här en temaartikel som handlar om policymixen i euroområdet. Där har man dessutom har begränsningar i vad man faktiskt kan göra från regeringens sida. med att Man har inte, inte, riktigt, samma, inte riktigt samma utrymme, helt enkelt. Nej, men men de, alla de stora behoven som vi har, har kom, som vi har vant oss vid med klimatomställningen... och Nu har vi också ett sämre säkerhetsläge. Och för svensk del är det ett framtida NATO-medlemskap– mm. och ökade behov av försvarsinvesteringar. Så det är inte bara konjunktur, utan det är mycket, annat, mycket också annat också som man behöver göra med politiken. Så... Om vi ska sammanfatta då vad som händer med våra BNP-prognoser, Johan. Ja, vi har då en avmattning internationellt sett. Det handlar om att räntorna höjs väldigt snabbt och att vi i USA och euroområdet ser svagare tillväxt framför oss. I USA kan man lägga till att den väldigt stimulativa finanspolitiken från pandemiåren den har ju nu lagt sig. Mm. Så att där har man det också som läggs till bördorna. Och det, här, det svagare globala läget det påverkar förstås Sverige, då, som en liten öppen ekonomi. där Vi kommer att se en lägre efterfrågan på våra exportvaror, tror vi. Mm. Och vi har en ganska tydlig inbromsning här nästa år. Och det är, exporten var en faktor, men det beror ju också på inhemska faktorer. Ja. Så att vi har då det här läget där högre inflation. Eh, dämpar hushållens efterfrågan lite. grann, lite svagare konsumtion svagare exportefterfrågan och tyvärr, då tror vi, en sämre arbetsmarknad. Starkt i år, men sen en vändning mot det sämre. Och det tillsammans med mycket högre räntor det kommer att dämpa bostadspriserna, tror vi. Och I nästa steg då, så slår det in också på byggandet med ett lägre bostadsbyggande. Så vi får en, en cirkel här där, där sämre läge kommer tillbaka och försämrar läget ännu mer. Då. Och vad gäller bostadspriser så tror vi att de... Ligger ligger still här ungefär. Så från andra halvåret så börjar de falla. och faller med 10 till någon gång under 2023. Så ett ganska stort prisfall, men ändå, i någon form av, om man tar i perspektiv hur mycket priserna har stigit, så är det inte så stort. Men det är klart det finns alltid risker när priser börjar falla på det viset. Ja. Så... Och det är ju lite som när vi tittar på det här bostadsbyggandet. Då. Det kan se futtigt ut med den nedgången i vår prognos. där. Eh, och Det är en hög nivå. 50 000 nybyggda bostäder då, något av våra prognoser. Här. Men den här förändringen är ganska stor ändå från, från den senaste toppen. Ja. så att, Om vi ska sammanfatta det här, då, Johan. Ja, Det är en eh, med både. Skyhög inflation och sämre tillväxt. Och det betyder att det blir ett väldigt svårt läge framöver. Här. Både centralbanker och våra folkvalda politiker har stora utmaningar att balansera det här. Just nu ganska okej, okay, men svagt och stora utmaningar att titta framåt. Och läs gärna mer av våra produkter. Ni hittar dem på vår hemsida. Tack för att ni har tittat och lyssnat.